kan någon av er berätta mig, var kommer kyckling ifrån då? Var kommer den ifrån? Du? Några växer av lite kattpapper. Och de får sådana frön. Och ett sånt där rör som de kan sticka in i springan hos kattmamman så de kan forsla de där fröna ända in till äggen. Och sen får vi nya små katter också. Kan ni simma? Får se hur många... Man skal have en syntale,